Hoppas inte den 100 och 500. Ja, risken är att ju längre tid du väntar. Ta bort den, Mika. Ta bort den. Men nu har vi på. Vi får inte dra på alla trådar. En bara. Ta bara en. Är det min tur? Ja. Ja. Ni får hjälpa Rio sen. Jag vill hjälpa Rio. Okej. Man får bara ta en här. Ja, jag tog en. Ska vi se här. Nu tar jag den. Nej! Ah! Fel sen. Jag ska... Där. Där. Han har en i handen. Han kan ha två. Rio! Okej, det kör i din tur. Stå här, Rika. Okej. Kanske jag kan ha. Okej. Du får inte fuska och dra i alla så du ser att du måste dra en tråd till dig. Pizza! Lägg en pizza. Apelsin!